Uppgift nummer 15. Om vi fortsätter att använda kol och olja som vi nu gör, kommer koldioxidhalten i atmosfären enligt en modell att öka enligt formeln. Vi har formeln där. Y är lika med 390 och därmed 1,5x. Där Y ppm är koldioxidhalten och X är tiden i år efter år 2010. Så Y är i ppm och X är tiden efter 2010. Så, jo, då svarar vi på de frågorna. A, bestäm enligt denna modell koldioxidhalten år 2020. Det betyder X är 10. Därför att 2010 börjar vi den gälla. Så I är lika med 390. Och där 1,5 multiplicerar med 10. Så har vi 390. Och där med 15. Så har vi 405 ppm. Och det är lite för hög om man säger så. B. När har koldioxidhalten ökat till 540 ppm? Så vår Y är lika med 540 ppm. Så vi ska lösa X. Så har vi 540 är lika med 390 och därmed 1,5x. Jag vill inte ha 390 där, så jag ska subtra båda led. Med 390, men här är 0, så har jag 1,5x. Då har vi 0, 14, det är 5, 4, 150. Nu där har vi med 1,5. 1,5, så har vi x är lika med 100. Så 15, det där med 15 med 2 nollor. X är 100 år. Tänker man på vilket årtal är det, så har vi 2110, år 2110. C. Tolka talen 390 och 1,5 i formen. Ja, 390 är den från början om man säger så. När de har börjat mäta så det var 390 som finns i luften, i atmosfären. Och varje år om den här, om vi fortsätter så, det varje år ökar med 1,5 ppm varje år. 390 ppm är det. Så.